Erik är gift. Hans fru heter Sara. De har 2 barn. En son och en dotter. De bor i Stockholm. Mormor och morfar bor i Eskilstuna. En gång till. Erik är gift. Hans fru heter Sara. De har 2 barn. En son och en dotter. De bor i Stockholm. Mormor och morfar bor i Eskilstuna.